snö och åter snö här på Romme Alpin. Idag så snöade rejält, det gjorde det även igår och även vi har tillverkat snö. Men nu är det slut med det, eller hur Magnus? Ja, det är några veckor sedan vi sågs sist och då var vi mitt i snösprutningen. Så det var som allra hetast, sprutade över hela berget då. Nu har vi stängt av varenda snökanon. Tisdagsnatt stängde vi rubbet. Nu är det klart. Nu räcker det till 8 april utan problem. Dessutom så får vi ju fantastisk hjälp igen. 25 cm ny snö igår och idag fortsätter det snöa. Så just nu är backarna kanonbra. Lite hårt underlag med snökanonsnö och 25 cm ny snö. Målet är att ha allt öppet på lördag. Men följ oss gärna på hemsidan så blir ni uppdaterade. Så jag med mitt snöteam önskar er hjärtligt välkomna hit till Romme Alpin.